Rocco Video Time igen, och nu har jag äntligen med min pappa som ska testa Nocco. Ja. Det var ett tag sedan sist. Det var det. Ja, hur känns det att du inte har ju testat Nocco på min kanal på några månaders tid nu? Ja, det är tråkigt. Ja, nu men vilken Nocco ska du testa idag? Ja, och inte vilken som helst. Den har vi väntat på i flera år, tror jag. För det var det den jag tjatade om så länge, Cassis. Den heter, vad heter den? Säg bara smak. Säg vad brukar. Cassis. Summer Edition. Summer Edition 2. Ja. Och vad innehåller som det brukar innehålla? Koffein. 180 milligram. Ja. Och den är? Kolsyrad och sockerfri. Och den innehåller 330 milliliter. Nu är jag nervös. Är du nervös? Ja. Nu ska vi ha det läskande djuret. Nu kör vi. Ska jag gå och testa limon? Och det tyckte du var helt okej. Okay. Limon, du vet. Ja. Den du testade för, och sen testade du lemonade också. Ja. Den tyckte du inte var så god. Nu kör vi. Oh, ser du färgen? Titta vad fin. Den är ju lila. Mm. Vad tycker du om färgen? Det luktar gott, ja. Luktar vinbär. Här kan man lukta också. Ja, den får 5,0. En 5 av 5? Ja. Var det den bästa? Det var nog den bästa jag provat. Ja. Var den väldigt god? Mm. Ska jag hälla upp lite till? Ja. Hur var den? Var... Ser du färgen också? Smaskelig, mumselig, mumselig, mumselig. Så. Vad tycker du om färgen? Här är i koppen. Ja. Den är ju inte genomskinlig. Den är lite så här svarta vinbärfärg. Mm. Var. Den här var riktigt, riktigt god, alla tittare. Rekommenderat. 5 av 5 för mig och 5 av 5 från Pappelipu. Ja. 10 av 10 om man lägger upp båda poängen. Mm-hmm. Är du nöjd över den här Nockon? Mycket nöjd. Är det din favorit? Ja. Samma som mig också. Ja. Ja. Full pott. Mm-hmm. Måste satt 4,9. Det här är, det måste vara en av de bästa smakerna som Nocco har släppt. Ja. Så nu kan jag dricka. Ja. Åh. Mm. Den var god alltså. Riktigt god. Melium. Smask. Den är farligt god alltså. Ja, man blir uppäten av den. Mm. Den är så. Så Puh säger, är det ett stort ja eller? Ett stort ja. 5,0. 5 av 5 menar du? Ja. 5. Yes. Så här kommer du köpa den någon gång till om du ser den? Ja. Bästa smaken tycker du? Ja. Godkänt. Rekommenderar den här burk. Mycket fin. Vad tycker Pappi Le Pew om burken? Ja, jättefin. Snyggaste burken faktiskt. Ja. Yes. Då tackar jag för oss och för denna Nocco-video. Och vi får se vilken Nocco pappa har testat här näst. Yeah. Vi får se. Så säger vi gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan. Och share. Kommer du ihåg vad det betyder? Dela. Ja, vi ses i nästa video. Hej då.